Ja, Pablo, välkommen tillbaka till Hammarby. Tack så mycket. Hur känns det att vara tillbaka i Grönvitt? Jag är lika ledsen som jag var när jag lämnade sist, så lika glad är jag idag. Och anledningen till att du väljer att komma tillbaka hit? Det är många olika anledningar som har gjort att jag har tagit det här beslutet, som har gjort det här möjligt. Men framförallt så är det att det är Hammarby, och sen så är det ju ett otroligt spännande projekt på gång också. Du spelade alltså senaste säsongen i Öster i Allsvenskan. Hur var det året, tycker du? Det sportsliga var ju tungt, såklart. Jag tycker att vi hade bättre lag än vad vi presterade. Och i slutändan åkte vi ut, och det var väl kanske inte vad vi hade räknat med. En jättebra klubb som har tagit hand om mig jättebra. Som jag har varit och är oerhört stolt över att ha fått representera. Om vi backar bandet lite. Efter säsongen 2006 så lämnade Hammarby, gick till danska Vejle. Kan du berätta lite vad som har hänt och hur ditt fotbollsliv har sett ut sen du var här sist? Oj, det är ganska mycket att berätta kanske, men ja, jag åkte ner till Danmark och spelade både i högsta ligan och Danmarks motsvarighet till Superettan. Det var en snabb session i Superettan och upp i Superligan igen. Sen så flyttade jag hem till Stockholm igen och började spela med Brommapojkarna. Höll till där i 3 år med både allsvenskt spel och Superettan. Det är ungefär så det har sett ut. Jag känner hela tiden att jag har utvecklats och har gjort det jag ska, hoppas jag. Vad är den största utvecklingen sen du var sist i Hammarby, tycker du, fram till idag? Jag har nog jag har tagit mer ansvar i de lagen, och det började framförallt i Danmark, där jag fick en ganska hög position i den hierarkin. Och sen har det fortsatt, för det har varit någonting jag trivs väldigt bra med. Lagkamrater, tränare, klubb har gett mig stort förtroende, och det gillar man som fotbollsspelare, speciellt jag. Och målskyttet har ju lossnat ordentligt. Framförallt på senare år har varit fina målfacit 3 senaste säsongerna för dig. Ja, men det tycker jag. Är det något där som du har känt just fotbollsmässigt som har hänt, så att säga? Att du... Nej, alltså det har väl varit mer, om man tittar på mina år tidigare i Hammarby, så var jag väldigt mycket en spelare som sprang väldigt mycket och väldigt mycket långt ut på kanterna. Dels nu har jag ju lärt mig att utnyttja mina bästa styrkor, eller man ska säga, och har hållit mig mer in i boxen, och det är där jag har gjort mer partner av mina mål. Så att det har jag absolut utvecklat, och det är ju någonting som man tränar på varje dag som anfaller. Och nu alltså tillbaka på Årsta IP för att träffa lagkamraterna. Det är väl bara en du känner sen tidigare, i alla fall sen du var i Hammarby förra säsongen. Kennedy tänker jag på. Men även Johan Persson från Öster som du spelar med. Hur ska det bli just det här att träffa lagkamraterna, tycker du? Spännande. Jag ser fram emot det jättemycket. Sen så är det fotboll vi håller på med. Fotboll kommer vara i stort sett samma jargong. I vissa klubbar är det kanske bättre sammanhållning än i andra, och den sammanhållning vi hade i Hammarby sist jag var här var ju fantastisk. Så att, det ska bli kul att träffa alla på Årsta. Fotbollssverige är väldigt litet, så att man träffar ju på allihopa. Och till exempel TC har ju spelat, han var i Vejle när jag kom ner. Så de känner ju lite, vi är gemensamma bekanta. Så att, så de har ju pratat med någon mer, men som du säger, det är väl framförallt Kenny som jag har pratat lite mer på
under de senaste åren. Du är ju också välbekant med ligan, Superettan. Spelade du, gick upp med BP 2012. Vad är det som krävs för att ta det där steget? Framförallt så måste man ju förstå att det är ingen serie man bara springer hem. Oavsett om man heter Hammarby, Öster eller vad det nu kan vara. Utan det är ett jävla jobb som ska göras varje match och varje dag på träningarna. Man ska tro på det väldigt mycket också. Det är ju mycket det som känns också väldigt bra just nu. Det är att jag tror verkligen på det här som håller på att hända nu i Hammarby med ny tränare och ny organisation och nya spelare. Nu börjar det kännas att man kan jobba efter de mål man sätter upp. Ja, och i vår så får du återse fansen igen på allvar med matcherna för Svenska Cupen och sen serien. Hur ser du på det och möta fansen igen? Det ska bli fantastiskt att få gå ut och möta de här fansen igen. Jag ser fram emot det jättemycket. Senast du spelade i Hammarby, då var det ju Söderstadion som gällde, men där blir det ingen mer spel för dig. Hur känns det att få springa ut en Hammarby-tröja på en helt ny arena för din del? Det blir ju speciellt. Jag har ju otroligt fina minnen från Söderstadion. Men minnen ska ju skapas också på nya Söderstadion. Så att, jag ser fram emot det. Jag har hört väldigt bra saker om arenan. Det är häftigt. Det kommer bra. Såklart så kommer man ju sakna Söderstadion. Men det blåser väl nya vindar och nya tider. Så är det. Och till sist då, förhoppningarna på det här året i Hammarby. Hur ser de ut? Ja, jag vet ju vad jag har för mål och varför jag har kommit hit. Och jag har alltid varit så att jag håller det för mig själv. Sen när det gäller lagets mål tillsammans och klubbens. Det är någonting som vi pratar om. Vi måste få träffa grabbarna allihopa innan man kommer fram till något mål. Och då får vi väl se vad det blir.